Voy. Här blir instrumentflygning för er nu. Ja, vi gör mitt bästa. Hur är det? Har ni som sett här vid helgen? Nej, det är det vi inte har. Okej, men är du första eller? Jag är andra, jag är de första kraschade. Ja, det lät lite som det var. Men bara en bit. Du ska rakt norrut här i alla fall. Ska jag till när vi svänger in till vänster? Jag kan läsa kartan lite så du har lite koll. Vänta, på första helikoptern, vad det finns? Vet jag inte. Ja, tror det, va? Ja, jag tror det. Fiskar ni ner uppe på fåfarna, va? Börjar bra. Har du någon kontakt med en helidett eller? Okej, okej. Absolut. Nej. Ja, det. Från hotell, vi har tappat kontakt med första helgen. Befarat att den kraschade. Kom. Sen var det slut. Vi glömmer att ta en helikopter. Nordväst är det nu mot Elsätan. Jag ser att det inte är Ja, så du ska syd om, precis, syd om flygplatsen ska du till. Cirka 300 grader blir det, tror jag, du ska nu. Skotta framme. Fjällmiljud. Skottlossning var det. Rakt framför oss, eller? På avfors. Ja. Sölden. Har skottlossning framför oss 500 meter på sig. Ja, hör dem. Uppe på fel. Klassen. När vi landar så ska vi ta sydöstlig sektor och täcka. Sydöstlig, pardon. Jag tror jag kommer landa vid vägen söder för flygplatsen. Du tar vad du känner. Du ska vänster här. Anna. Yes. Yes, vi svingar upp för vägen lite. Bara ner för vägen, slut på vägen här. Ja, jag gör det fint. Det är vi kan höra oss. Akta. Nej, det är inte helvete. Vårt ett färg där finns täckkosten i landet. Tänk på elledningen vänster om dig, eller rakt. Zombies till höger. En rörelse vänster. Sydöst nu då. Beställningar här vid staketen. Kom här.
Kontakt västerut. Ja, jag ser dem. Bält lastbil eller någonting. Vi bekräftar våra mål. Vi inväntar rebeller. Världens tillställd åt oss. Kom. Hur är det? Får vi skjuta på dem sömmisarna? Jag vet inte. Vi vet inte om de är... Jävlar, de kommer här. Precis. Kommer de nära oss? Så får vi skjuta. Har vi där framme? Jag tror det är crossfire, va? Nej. Fan på den. November kommer gå fram till dem västerut. Och undersöka vad som händer. De behöver inte undersöka. De svängt allihop. Fordon inkommande lastbil västerut. Från hotell, fordon lastbil inkommande västerut. Pås ut. Jag står och koll på vänsterna. Det är även skottlossning sydöst nu. Det var ju för mycket folk åt vägen. Den tracer som kom in innan var insurgenterna som sköt crossfire på oss. Det finns några kvar i skogen som är på väg hit. De borde komma från sydväst. Vi har med vår materiel, vi har möjlighet att föra upp det. Från hotell, vi har haft skottlossning sydöst och syd om vår position. Det har tystnat nu, klart slut. Kan du sätta dig som förr och köra ut på vägen? Finns på marken. Blå, ni lastar upp blådarna. Vet vi vad som händer? Zombiekorsningen, zombiekorsningen! Den small. Det var en man som gick upp i luften. Självmordsbombare. Furnish kommer in nu från syd. Jag nämnde honom bloater. En trasig. Den ska ändå lämnas. Friendlies från syd, friendlies från syd. Yes. Ja, insurgenter syd. Vi håller nu i öst då, låter dem passera. Careful Will, when they run towards you. Tjena, tjena, tjena. Nej, fuck that, det ser ut som zombies. Vad är alla era nu, Kalle? Det svarar till alla. Vi har inga egna. Fox. Kommer det någonting ut från skogen nu syd? Som ser hotfullt ut så nedkämpar vi. Det är uppfattat. Till oss biljetter ut härifrån. Vi ska bara lasta upp utrustningen. Så håll eldställningar. Kaninen räknas inte, va? Nej, absolut. De är... Om det är den kaninen från den filmen. Vi hade infanteri kanske några meter bakom oss när vi kom till skogen. Jag håller vägen västerut. Fy fan vad kallt det är. Alla går bara här. De har ju fortfarande inte satt igång värmen i min lägenhet. Jag säger inte vad de har gjort på, men... Sydväst. Zombies incoming. Ah, där är det. Careful for the north. Oh my god.
höger full. Du kör höger, håll lastbilen här. Jag släpper väster till mig. Nära. Först vägen. Där drar de. Helikoptervägen. Helikoptervägen från väster. En släpp. Tillbaka. Oj, jävlar! Men fan var det? Nej, vad tror jag. Ja, var det? Komma in vänster. Det är klart det. Vad sa han? Jag just han igen. Jag kvalifierar. Ja. Jag lämnar lastbilen där. Alla alternativerna. Vi sitter upp, eller vi som är utanför, vi sitter upp helikopter, vilken som helst, det spelar ingen roll. Man måste. Fullt på båda sidorna på den här kopplan. Ja. 1, 2, 3 på höger sida, 3 stycken på huvudet. 3 på höger. Fullt på höger sida, Kalle. Jag kan inte byta plats i alla fall, så att vi gör det fulla. Kom inte komma över på min om det är det.
tappade två gäng. Det är något vet hur många som var kvar där på marken när vi lämnar dem. Vad sa du? Såg du hur många som var kvar på marken när vi lämnar dem? Nej, jag kan inte se. Men de kommer flyga ut med en helikopter strax. Jag såg två eller tre piper. Sen såg jag en explosion mellan dessa tre piper. Någon från Fox som kom med? Ja. Det är tror jag. Det tror jag. Här förstår du titta mig. Alla kommer. Precis tillbaka i FOB. Och där på gate 26. Ja, det är uppe. Jag står åter vid helg. Okay, November. We're waiting for inter with the new arrivals. We can resupply and then get to the briefing again. You mean resupply the shots I have not shot? Well, you haven't shot anything. I did. I have a briefing. I have a couple. Yeah, I'm coming. Ah. Yoga. Alla alfa, när ni har slutfört era uppgifter och så in i kontamineringstältet och vi ska brief där inne. Fox trots vara slut. Alltså, jag har så coola screenshots på den där striden. Nej, jag var själv kvar eller? Ja. Är det någon kvar eller? Nej, alla är tillbaka. Alltså, jag satt i fordonet. Eller skriv. Möjligheten då som får skada. Spoiler. Blubb. Underbart. Nej, jag fick inte mer ski, eller? Väldigt oklart vart någon är just nu. Ja, det är oklart. Men är det folk kvar där uppe? Det är oklart. Jag var sist kvar som... Jag tycker det är intressant över det. Man får frame drop precis där. Men överallt annat ser allting okej. Okay. Saknar ski, vad vi vet. Ja, det blir lite... Ja, men jag tycker det är roligt att det är bara typ sådana här spots eller någonting. Jo. Oh. Vi trycker på collect gear nu. Bara om ni inte har startat om med fel utrustning. Nej. Du var med en gång. Nej. Ja, du är super. Okej. Och här är jag. Jag höll på att få en sten i huvudet kanske. Ja. Vad fan gjorde du när vi talade? Sitter upp. Tjävla. Nej. Du är också uppkäkad. Ja, jag har sist kvar. Vad det inte från. Har du collectat gear? The doctor did not succeed. Har du collectat gear? Country, but was nej. Finns det det inte tror jag. Workplace by Red Star. Ska vi göra det nu? Yes, eller här transport finns det, north to coordinates 079146. We don't know if he's still alive. Nej, det var fel låda, men det är något av tenten i alla fall. Ja, någon har märkt ut och saved the doctor. Kalle. Ska vi inte göra några skor? Fråga då. Det är lite tuffare än alla andra. Alltså. Ja, i alla fall ta honom till fånga. Jag hör zombie ljus och röst. Är den här lådan? Ja. Okej. Jag vill att du anfaller i den här höjden liksom. A-K-3-S Nico. Har någon annan som bjuder sig löst eller bara en burk till mig? What the fuck is that? What are they doing there? Ja, du ska få det. Det är dead person. Nej, det är nog bara du, Erik. Yes, there is. Som vanligt. Oh yeah, now I see it. He's just doing it on the grass. He's not actually doing it on the men, har jag hotell nu under mitt befäl, eller? Ja. Yes. Du kommer köra hotell. Folk som
grupper. Som vanligt. Yes. Yes. Ser ni någon sak om? Det var nice. Men nu vill vi lämna kanal 2. Ja, om du inte hittar någon där så bedömt att det inte finns någon där, då får du göra RTB. Slut om. Farsut. Han hittade ingen där. Då måste de ha blivit uppätna eller döda. Mm. Dör man inte om man blir uppätna? Troligtvis. Ja, jag hörde ju också det. Ski. Ski. Gjorde det. Det är inre röster. Jag ser något. Fokus i alla fall. Jag tog av masken, Ski. Jag tog inte. Wow. Vänta än. Slutar du få premium? Ja. Alltså, ja. Tror att det är den som är DLT. Kan du briefa det här? Jag skulle behöva samverka med Tango. Nej, visst. Tango Lima. Yes. Tango Lima fattar klart ut. Schwarz, yes, vi lyckades ta oss ut. Nu kommer vi att behöva ta tag i den där jävla doktorn som har gjort det här mot de oskyldiga människorna i vårt land. Vi kommer att flyga med helikopter härifrån mot Save the Doctor, Kamensky Military Base. Vi kommer att landa sydväst om den på LZ Fubar och ta upp runt omkring försvar tills helikopterna har landat. Hotel Alfa sydväst, Golf Alfa norr, Foxtrot Alfa sydöst. Därefter kommer vi röra oss norrut mot AS IFA. Därifrån IFA:n kommer vi och röra oss på Plutons triangel. Golf vänster, Hotel höger, Foxtrot släpar höger. För att röra oss österut mot Kamensky Military Base. Om vi inte hittar någon öppning i staketet, har Fox inbrytningsladdningar? Fråga. Svar nej. Svar nej. Kan Fox ta upp någon typ av sprängladdning för att öppna staketet om det behövs? Jag tror jag. Bra. Därefter kommer vi bryta in och säkra hus 1 och ha det som en ankar. Så tror jag att man kan röra sig i 2, 3, 4, 5, 7. Därefter när vi kommer till 7 släpper ankargruppen och rör sig ner söderut. Och ny ankarpunkt och leder hus 7. Sen vem som gör vad får ni samverka i gruppen när vi väl kommer fram. Vilka som redo för uppgift. Slutfråga. Fråga. Ja. Varför inte använda USUFA-markeringen eller området snarare? Eller utkanten av Kamens som var LZ istället för en liten plätt ute i en skog? Order från Sierra Lima. Är det ett Samsons utgift? Ursäkta? Det är inte sämst när på kortom. Aha. Väntar vi oss beväpnat motstånd på Kamensky? Vi väntar oss beväpnat motstånd på Kamensky. Doktorn har blivit tillfångatagen av Red Star och hålls där. Så det är alltså omhänderta en doktor, en high value target. Så ingen spränger bebyggelse. Skulle vi ta Hugh och en liten bara för att flyga ut?
Vi får öppna på fientliga kontakter. Så skjut först, fråga sen om de är fientliga. Hur beter vi oss då med tanke på färgtemat idag och se skillnad på vän och fi när det blir närstrid? Ja, det är jävligt viktigt med kommunikation. Vi anser hela området där uppe som fientligt. Och med tanke på smittan så civila räknas som smittade. De skjuter vi. Det är inga chemlights som man kan stoppa på oss. Inte vad jag vet. Fråga Foxgolf, har ni ammunition och den behöver... Jag tar med en pistol också. Så ja. Då är vi i så fall redo. Selima. Avfläpp, ton redo och utgå. Slutgå. Då inväntar vi. Hoppa till Ragenbruk, men den ligger här inne. Ja, just det. Det har du rätt i. Hoppa, bröst. Jag får ett man kort. Så jag har bara 5. Jag har 2 damage charges med mig, för det fallet skulle behövas. Nicka, det blir rätt. Får vi hoppas att det finns en ammolåda sen då? Jag har ganska dåligt med ammunition också. Ja, men så är det ju, ja, det blir nog bra. Men du, Nomi. Alla har radio som ska ha, annars såg jag en låda. Efis, du undviker duschen. Ja, ja. Tack för det. Hjälte. Se, vart är du någonstans? Ja, jag tror jag fick det. Jag fast magasin där. Joss. Nej, vi rör oss lite mer västerut. Hittar en Huey. Den ska vi sitta upp i. Och där fram vid oss där vi är. Vad händer precis? Ja, den är.
Co-pilot. Nej, men du kan ta co-pilot. Tack. Så får jag sätta upp igen. Vad är piloten då? Ja. Fan, kom du säga att ni började bada där innan? Jag vet inte, han körde rakt eller hur vatten bara. Coolt, va? Ja, vi är väldigt uppsatta. Flyger du PRV? Vad fan är den då? So when our pilot gets shot, PRV is going to save us. He is the pilot. That's the last thing he's gonna do. He'll take every opportunity he can to kill us all. Ja, det är den där klassiska timmen. Alltså, jag skulle bara svara på, ja, men ja, hotellet, man klarar det, man kör det. Se om någon märker något. Vi är inte alls till hotell, vad fan är det? Ja, vi är uppe och klara. Men hur kan man inte hitta? Eller är de, nu har vi en pilot. Nej, jag vet inte. Eller? Jo. Jo, nu satt man. Var det oroligt att PV som förflyger? Då simmar jag hellre PV. När vi landar så ska vi då täcka sydväst sen på Elsaten. Var det coolt där borta vid Elsätan? Fangade den? Ah, det händer inte så mycket. Nu kommer det musik. Oj, jag har ingen musik. Copyright strike. Men det här ska vara... Då har jag stängt av. Men är det Contax som gör de här somnigen också, eller är det... Nej, det är... Det är mod...
tog så jävla lång tid innan jag förstod att det var gasmasken som gjorde att min skärm såg för jävla ut innan jag stod här. Drog, vad fan har hänt? Så vi har ju andra gasmasken. Så man kan använda det över på. Kalle hade tidigare när man tog av sig gasmasken tidigare. Alltså, eller, ja, första versionen. Då tog man skada konstant. Det kändes jättetaskigt för alla som inte hade köpt det dels. Det är liksom pay to win. Det kändes lite på väg. Är det en del stör mig på det svartigt? Nu får du såna här lampor som lyser rött och grönt. Så kan du titta på dem länge. Suga i det färgen och sen använda det till höften. Ska du blotta också? Det får ju låsa så att det är natt. Det är svartigt på natt. Ja. Typ en och en halv kvar. Welcome to Beasing Town. Population us. Oh no, I got the gun. Man ser inte mycket här. Nej. Nej. Jag ser ingenting om det gör. Jag har ingen ficklampa på. Det är det till vänster. Att vi landar i det korset söder om Ufan. Det ser vi ju vägen. Mm. Vi har något bra strålningssystem. Ja, vår klockan tre nu. Eller nio, förlåt. Nio. Ett träd rakt under oss. Ja, nu har jag verkligen. Oj, jävlar. Är det någon som slänger rök eller? Nej, jag vet inte, men... dra träd höger sida. Det är lite svårt. Dra träd precis under mig nu. Ja. Träd rakt upp. Vad jag lider just nu. Ja, det här blir bra. Vägränsen bäst. Ja, snyggt. Tack för backen. Fan vad nice att ni fick ficklampor. Har du inte det? Nej, vi har ingenting. Jo, det är styrst då. Ja, vi har ingen ficklampa. Vad gör små? Ja, det funkar dess.
säga 47. Nej, jag ser inte heller. Det kan jag säga. Helt synd. Dagens missmärre där, ja. Folk som har ficklampor ska, kanske ska leda. Promenadrak norrut, vi kör en Scandi, du tar point. Ja! Fisken? Vet du om det är groteskt mycket AI ute på kartan just nu? Eller det är alla de här effekterna? Det är inte groteskt mycket, men det är sirapssås för alla, ja. Du sa rak norrut, va? Ja. Vill ha medel utan ficklampa. Någon som har ficklampa som fungerar för genomtagning? Använd ficklampa om du har en. Jag kan inte använda min. Du har en eller vad så? Du ser inte att det lyser på henne? Alla som inte har granater. Jag ser att det lyser från de som har ficklampa. Men det är ju rätt många som inte har. Coolt. Jag vet faktiskt inte om Erik har. Jo, jag hade den, men jag kan skottade på mina bindis. A homosexual pile. Ska jag påfika? Jävlar. Ja. Men det blir intressant. Förlåt? Detta. Det var trögt. Alltså, ibland så är det bara kolsvart med en skärm. Nej, samma här. Tick på space. Nej. Ja, men det händer, jag har bara... Oh, jag tryckte space! Vad händer, vad är det för något? Du dodgear den. Varför det? För att det är melee-modden. Det är ju min keybind får skifta snabbt mellan att jogga och gå. När jag är Sibba. Ja, du får ställa om det sen. Ja. Jag tror vi kan öka takten. Vi ser ju ingenting, Fjellana. Höger. Skrik höger. Jo, no, inte granat. Obeväpnade kontakt inne på fabriksområdet. Kvadda lastbil i entrén. De påstår det. Det är gameface. Alltså. Det där är freaks. Jag ska bara testa. Ta av den här, se om det fixar. Vänlig sig vägen, tar du lugnt? Nej, jag tjänade 5 fps på att ta av... Eller nej, det kom tillbaka nu igen. Det var inget. Det var inget. Det känns typ smooth. Jag tror fan gasmarken hjälper den. Gruppat ihop det här. Då blir det tydligen enligt kommunikation och väl överenskommelse. En grupp blir angrepp och gör alltså framåt. En grupp av dem som gör framåt kommer ta norra delen compound, en tar södra delen compound. De grupperna har framåt till 7:an, till 9:an, till 10:an. Sen inväntar vi ankargruppen som gör sig framåt. Och sen går vi allihopa 3. Förlåt, ankargruppen tar 9 ankargruppen. Och så gör vi 2 andra grupper framåt. Vilka de här grupperna är? Att jag inte vet, för det är inte bestämt. Ja, jag följer bara på den här, för jag kan bli lite säker. Eller så. Eller så. Scandic, ta oss framåt. Hälsar Lima från FSR. Vi bryr in på IFA. Vi har smittade i terrängen. Ja, släpp. Vi går högre mot södra delen. Säkra jag vet inte om det är värt om du säger. Vi är ju inte där, vi är GPS. Vi är på ASU för. Akta gräns nu. Bravo. Galle, vi går in i ett eldområde nu. Nej, nej, men du sa att huset, ja, vi är på UFA nu. Ja. Eldgräns höger är 20 grader. Sida bakom. Nej, det, alltså detta är ASU UFA 1. Vi är 500 meter bort från huset. Ja, det är helt fel kontroll, ja, just det. Ska vi gå tillbaka nu eller? Kolla åt vägen ner. Hörselobservationen till skogen höger. Ja, i min brief,
smittade. Stäng dörr. Ja, du hänger här. Ja. Ja, det var min order. Får du få någon gasmask på dig? Såklart. Så ser du Hasse utan gasmask så får vi skjuta. Du har gasmask. Jag har gasmask. Rörlingar fortsätta upp mot tegelbyggnaden så får ni fox med. Alla har av sig sina gasmasker, eller? Ja, det verkade lagga lite mindre då. Blå vi följer röd. Vi tar och tutar upp mot den här. Vad är det? Rälsen för koppar eller fan det. Nej, jag har faktiskt delsett, men problemet är att den drar 5-6 fps på min... bara att ha den på, liksom. Och med mina 12 fps jag har just nu så har jag inte riktigt råd att... Kan man ska byta är det då? Därför man har dålig fps? en av dem är det. Den här människan, må han bra? Jo, du har rätt. Det är dags att köpa ny, men... fixa någon pengar till mig så löser vi det. Kontakt! Oh, bakom dig låter sen. Han lever ju för fan. Han är gone, han är gone. Guys, det är nere. Det här känns farligt. Killen verkar... Verkar inte skjuta! Nej, guys är död. Okej. Okay. Ett stycke i hotell. Var det ett dödsfall, sa du? Mm. Sten dog direkt till. Och killen vill inte dö. Jag har tryckt han. Guys är död. Ett dödsfall i alla fall. Klart på annan sidan. We lost one. Vad gör sådana att Guys range quit honom? Nej men... Är han verkligen helt död? Fiskar jag? Här är han framför mig. Fiskar jag här på kullen. Nej, jag vill bara säga det. Min vapen blir lite A4. It's running to our right. Vasa, kör du GG'n så länge? Ja, får se. Då rör vi oss ifrån... Ja, det jag äger för mycket, tror jag. Jag tror vi kommer att gå rätt mycket. Men nej, går det inte så mycket längre. Vi kommer att röra oss höger om golf nu. Kan du skjuta med den då? Nej. Kan du inte skjuta? Skyttegrupperna rör sig. Vad häng på mig nu? Jag binder om mina knappar. Fuck, jag följer. November, får gärna följa med. Mitt passionsskydd. Eller något kanske inte. Så, 75 då. Varför? Det låter som jag kastar granat när jag öppnar min karta. What the fuck? Skrämsigt. Nej men det är inte sånt. Vill du ta och ta ett fransk? Nej, jag är skrämsigt. Skrämsigt. Har du bara PV också? Jag kan inte skjuta. Eller hur? Är det för att jag har ficklampan en gång? Turn off. Det har jag också. Ja, nu. Eller är det med den kartan? Ja, det är för att man har kartfick. Eller den kommer upp i 8. Erik. Fan vad läskigt. Jag kan inte skjuta. Allvarligt. Jag försöker skjuta den. Jag lämnar en H1 och H8 till längre bort. Du kan inte få en bra sikt framåt. Passerar resterande hotell förbi Foxdammen också. Har vi tillgång till Tango Lys? Kom. Jag vet inte det, men jag hockar på er så att ni inte går det är uppfattat, kan vi få en rapport när vi har tillgång till lys? Slutkopp. Nej, det är... Fox.alpha, Fox.alpha. Fox.alpha. Vi har tillgång till lys, men inte ändå Tango inte har nått sin skjutposition. Slutkopp. Ja, vi går längst fram nu, fisken. Så vi inväntar er.
Vi tajtar upp av vänster lite, Erik, men så vi ser golf. Ja. Jogga vänster. Ja, då har vi löst det. Det känns skönt. Alltså, det här är sirap. Nu har vi KST. Men Lusten hade samma grej alltså. Och på tid. Ja. Fan, det är tur att vi inte stått på fyra. Alltså. Jag är nervös, Ski. Ja. Jag har stått på fyra. Det kanske kunde ha en geist där. Ja, precis. Jag tror att jag ser saker hela tiden. Som jag ropar kontakt med. Ni är framför Fox och Golf. Ja, det är vi. Fiskarna framme. Yes, vi har täten på allt. Ja, också allt. Vi släpper förbi hotellet. Nej, du fortsätter, Erik. Jaha. Hej. Hej, välkommen. Thank you. Fick ni hjälp med? Ja, visst. Det var, de hade säkringen på Lurtsen och Scandi. Oh. En extra säker liksom, med det som blivit delgett. Liksom, så stänger av då. Öst, lite nordöst. Inte längre syd. Fortsätt där, Mike. Jag tar 8-0. Ja. Ska se golf på vänstern hela tiden. Ser ni inte det? Då tajtar vi in vänster hela tiden. I will save the last one for you too. I don't want you to suffer. I will shoot you. Jag aldrig skulle säga det här, men jag är nog glad. Eller ja, se eller höra räcker väl. Nu mer golf så menar du hova, va? Nej. Fisken är till vänster om oss. Ja, okej. Okay. Då går vi väl till dem då. Det är fan sjukt, jag har mest stabila FPS utan masken. Ja, men den drar ner typ 5-6 FPS. Är det så att det spelar så roll så på kort? Ja, tyvärr kan de dö för vara. Ja, jag är med det. Det är inte med mig. Har vi skiftat till gradhåll 60, 6 månader. Golf kommer upp där. Golf, Golf hade enstaka någonting. Jag har inte sikt på golf längre vänster om oss. De är vänster om oss här, Kalle. Ja, jag hör dem, men jag ser dem inte. Nej, du ser dem kanske. Vad ser du, en lampa va? Ja, lampa. Ja, precis. Tack. Han skräker. Jag ska lova att skjuta dig också om du har ont i magen. Vad händer? Vad händer för något? Så snabbt som Geist, det också riskerar ingenting. Håll koll på högern här nu. Ja. Ligger någon till där? Vi hör något skrik från er position. Vad händer? Kontakt bland träden och sånt nära oss. Så håll ögonen öppna. Back med dig, Fregen. Knäppte en vänster. Framför golf var det en. Ja. Skönt att du går först. Ja. Såg ni vad som slog mig eller vad fan? Nej. Hur nära var inte han eller? Låg liksom under trädet. Oh, fan. Ljusägla höger, statiskt. Borde vara kom på under sådana fall. Ja. Och tälla sig på objektivet framåt. Check muren klockan 12. Där på tajta upp lite här nu, Kalle. Ja. Kör svärm, röd höger, blå vänster. Hastigt gång mot muren framåt. Svärm, röd höger. Röd höger. Erik, du leder. Yes. Tur antar jag med ljuset just i den vinkeln. Kan vi? Ja. Vill du leda för blå här? Sure. Kommer förbi. Mot ljusäglarna alldeles? Ja, klockan 12. Det ser ut att vara raserad. Ja. Det tänkte vi. Farligt just nu. Ja, precis. Eventuell öppning 85 grader. Precis.
Jag har också demo charges med mig ifall det behövs. Snyggt alltså. Bemannad. Stryker jag mig så tar mina demo charges. Så att jag får kämpa i sitt med en technical framåt terrängen. Oklart bemannad eller ej. Klart sett. Står det någon i tornet att 70 göra det? Det kan också vara en zombie. Japp. Nej, ett sånt. Ja, det är svårt att se. Jag uppfattar det som att det stämmer. Skott framåt. Okej. Ja, det gör det faktiskt. Skott höger. Är det en... Eventuellt, alltså det är... Jag har 3 FPS nu. Fox, vi haltar. Ja, nu står du... Tror han igen. Kontakt och köpa höger. Skottlossning här. Jag ser någonting. 140 grader. Vi får 300 meter bort. Det blir känt. Riktning. Träd fälldes 120. Rörelseplan 12, klang 12 mot oss. Söderut. Knäppte en. Vad hände? Det är en friendly eller en fiende som kommer mot mig nu. Nej, vi har inget höger. Okej, inget höger. Det är bra att skjuta. Inga styck. Några som gick ner bakom oss. Lotsen, kollar du det? Magar! Ja, jag kollar. Ja, det lät som en hund eller någonting. Ingenting. Jag är friendly där framme, så jag vågar inte. Säg det som en hög skada. Nej, alltså. Du mitt för att träffa. Vi har skott på in i området. Rapporterar bäst att vi kan lämna skogarna. Släppa ryggen. Vasa, lever du? Nej, du verkar inte leva här. Oj. Nej. Alltså jag kan inte skjuta, det går inte. Ja. Kan du meddela Fox att de har Vasa nere där borta? En är kämpad. Fox Alpha, ni har Vasa nere. Längs muren har vi... Ja, höger. Ja, sa du. Vasa nere. Vasa nere. Lokaliserar du honom Lotsen? T60 eller något sådär, som har springt. Vi fortsätter täcka höger här, Erik. Ja. Bakom dig, Ski. Och sätter skadefallet under kontroll, så du hoppar ner eller innan? Det vet jag inte, Vasa gick ner. Vasa gick ner, okej. Okay. Vart då? Vet inte. Okej. Okay. Mår vi nöd? Har ni koll på var Vasa ligger? Kom. Var det golv som kallade det innan han kom? Klart slut. Golfa. Jag fick tyvärr ett lag. Var påträffade ni Vasa, kom? Nej, mitt. Tappade nu precis. Jag vet inte, han var någonstans i närheten här Lotsen. Jag kan inte svara på radion. Nej, Vasa nere. Ja, tack för det här kanske. Hampus, tar du hjälp av honom? Lotsen, har vi... Jag behöver hjälp av honom. Ja, Freddy finnar i området. Du håller på med Vasa nu. Jag ligger... Så vi ser... Jag har CPR istället. Jag gör CPR. CPR påbörjad. Bra. Det är på rätt plats i alla fall. Höger ben. Bröstkorg, såg jag skador. Kalle, jag tar över här för jag kan ändå inte göra någonting så fortsätter ni striden. Så tar jag över och ser på annat. Jag tror vi behöver vara fler där, så precis gjort en hål här omgångar. Tack. November, K.
kommer att bryta in mot huvudet. Nej, men nej, han är okej, han är okej. Det... Han har puls, det är lugnt. Min... Går och färga fisken. Det är så jävla frames, jag kan knappt göra någonting. Va? Jag tror vi sitter här sidan med ettan idag. Pappas, fiskläsa. Klapp. Vad ska han vakna igen? Ja, jag vaknar. Nej, jag är en headshot. Jag ger dig en morfin då, så bara. Fisken, kan det vara dimman som gör att det laggar så jävligt ut fisken? Vi passerar och tar det. Det och gesture sätter på fy som ska synkroniseras mellan klienter. Lägger på. Okej. Okay. Så är klart. Tack. Hur är skytteparen? Vem är min kamrat? Det känns viktigt nu. Du kan köra med Erik. Erik. Så Vasa Geist. Jag vet inte vad... Geist är ju, men... Ja. Du kan ju köra med mig nu så länge Vasa. Inte för att jag kan göra så mycket. Ja. Har vi skott från höger också? Ja, skott i röven! Vi fortsätter in istället, vi skiter det. Vi kommer in i kompanet då. Försöker hitta dem, här framme är de. Ja, vi springer. Skott höger! Fucker, vi klättrar upp. Fox, vi klättrar upp. Har vi Lurtsen på benen? Lurtsen. Lurtsen här. Han är här, ja. Ja. Lurtsen till blå. Jag behöver morfar. Lurtsen. Det var helt i höger där. Var är ni? Där, jag pekar. Tack, springer dit. Åtbyggnadstak, byggd ett klart. Det där är Fia. Alltså nu får jag på allt som ett... Fordonsdjur? Ja, vi sitter just nu syd om hus 1. Ingen annan grupp som är närmare kom. Tackar. En sån titt. Ja. Och inga spräng in i bebyggelsen sen. Checkbox, vi primärsektorn i skogen, där ser vi ingenting så de kommer upp i ansiktet på oss, annars verkar det lugnt öst. Kom. Det är taget, vi har börjat täcka ut alla terränger från. Leder du det, för jag ligger här. Jag kan inte röra mig. Okej, vi är alltså 100 mot muren då. Alla med? Ja, Lurtsen Erik med, Lurtsen med. Bra, vi rasar ner mot barackerna. Ja. Yes. Röd rasar ner mot barackerna.
Röd framme vid baracken. Har du dörr på din sida? Jag ska kolla. Jag misstänker det va? Oj, jävlar. Ja, vi håller. Röd håller. Framme. Rör oss sakta framåt. Hoppas på det bästa. Hur är det med er FPS eller? Här, vi är bara 3 stycken. Ja, de är hur många som helst där framme. Mag här. Det är på ram på mig. Längs vägens förlängning där. Ja, ser inte. Jag tar muren här borta. Muren. På den här sidan muren borde vara säkra. Omgången har rört sig mer söderut, befinner sig i den södra baracken, håller vi murslutet. Friendlies, 40 grader. Ja. Danne är redo för TP-fisken.
fordon nere i sydöst. Fordon. Ja, inte redo. Bird. Stridsvagn. Ja. Höger nära. Ja, höger nära, tar vi. Skit. Nej, jag hittar inte Masa igen. Här är jag. Bra jobbat. Tryck där, du mår bra. Skott. En take off, den är kämpad där. Han är aktivt. Han är nedkämpad, snyggt. Bra. Hotell. Ni är inga friendly cell på dans där va? Nej, jag vet inte. Nej, andra är på lagfest. Ja. Det är fint där ute. Ja, check. Hotell på trappan. Jag har 600 meters view distance nu och ja. Jag reloadade då, släppte mitt lag helt. Ja, men vi får väl se när det kommer in en ny span med FI sen, vad som händer. Ja, det kan vara de som är min släckare. Han precis gjorde precis samma sak för oss eller hoppade ut och in. Bunder du bara ut till lobbyn eller? Ja. Ja, ja, bra. Det kan vara så att alla som har problem kan göra det. Vi kommer röra oss över söderut av vägen här, så vi kommer in från IRL framför er inom kort. Sluka upp. Men det finns ingen flagga i basen va, Kalle? Nej, vi teleporterar så att. Okay. Skulle ni ha sin full lag så funkar det att gå tillbaka till lobbyn och logga in igen. Bara TP. Jag har som sagt 600 meter och nu har jag 20 FPS. Lite där, lite mer. Oh fuck. Hör vi ras upp till Östern? Ja. Vad ser du med jävla? Jag ser det genom oss på vår södra sida. Springer! Klär vi en byggnad där det samt är en duschka. Ta första duschkan. Här är folk som kommer här nedanför i sänkaskan. Yep. Motiv va? Det är fjärde duskan. Ja! Ja! Duskan nere, duskan nere. What the fuck, den duskan var tung. För att ihjäl honom redan och nu bara var den bemannad igen. Right? Han var tung eller hur? Jättetung och sen precis när vi kom nära så bara spanade in och bara gick loss. Ja, jag tar, tar du ut tälten klockan 12 eller? Disassembla den duschkan. Disassembla. Blå, vi gör ett hopp i nästa ruin bortom den. Ja, oh, fan. Den här går inte att disassembla tror jag. Kan man spränga den? Fick jag en fin också. Hur svårt man kunde göra det? Oj, vad nu är vi handlade. Eller? Är det fint? Nej. Nej, nej, nej. Nej, det är Fox. Det är Fox där framför oss, ja. Fucking hell, du springer oss över bälle. Ska vi omfattning höger, guys? Nej, vänta. Håll inte för långt. Gå inte för långt. Men alltså, fan vad sjukt, fisken. Den här duschkan är ju sönder. Den ska ju inte gå att använda. Ja, rör ner dit och ni två. Kontakt nära, avbryter. Kommer tillbaka till mig. Där, han kommer framför dig. Vi kämpar. Kämpar. Jag var en till. Oh.
Spräng ut. Spräng ut. Jag är träffad också. Upprepap. Ta jag in om ni måste bakom skydd. Säger du något, Geist? Det skjuts uppe i nordöst också. Testa innan du drar ut. Vänta här. Jag har fortfarande ingen fick på det här fordonet. Det finns ingen ammo någonstans. Ammo, ja. Granaterna. Inte röken. Men sen ändra din view distance lite lägre. Sen... Scan gick igång. Lutsen kom. Scan. Lutsen kommer. Ja, tack. Och skandifisken är djupskadad. Och ni är vansagast. Det var jätteproblem med leder. Ni tar en bullar. Vansagast, ni har för. Ever. Är ni? Där är ni. Med dig, guys. Var bakom. Nej. Ja, om jag hittar det. Här. Han lever bakom lastbilen. Den lever. Sista hiten. Har du det spenderat? Nej, jag var tvungen att offra två bul. Byggnaden österut. Farligt att skjuta in i byggnaden. Ja, nej, jag vet inte varför man skjuter. Jag sköt på duschkan. Kontakt vägen 100. Jag hoppas vi får. Jag har. Han har våningen igen, nedkämpa. Var han i stora huset eller? Ja, han har blivit dödad men ändå så vaknar han upp igen. Vi har kämpat hela Konga-linjen som står och väntar i rummet bredvid på för att få panga. Ah, coolt. Lotsen, har du... är du redo att resa och så? Så då. Yes, jag gör det nu. Dopp. Oj, vad händer då? Autobot dimma. Eller släckte ljuset något. Nu håller jag eld för jag har conserve som är här. Rörelse 105 grader. Ser det. Mitt sista. Nedkämpad. Nej, jag har inte. Okej. Hoffa. Jag sitter bara i fiskarna. Ryggsäck lagar.
pit för hotell är att kliva in. Ja, taget, tack. Nej, fan, vi runda skiten. Vi går syd alltså med hela det här tältläget. Och så siktar vi på det södra lillbaracken. Ni ser lampan vid Hesko-barriären. Det är vårt slutdestination. Ja, vad ska vi säga? Vi går nu, framåt. Lotsen har gjort en DC så du vet, så han kommer att behöva bli TP'ad snart. Lotsen är redo att bli TP'ad, fisken. Fisch, ta det lugnt här, gäst. Gå höger eller vänster? Så kom. Yes, sen har vi Kinga nu i tältläget och... Och nere, Geist är nere. Geist är nere, vi har ingen skjutbara just nu. Luxen är tillbaka. Ja, nice. Här framme. Just, kom här. Fick vi duschkan eller? Oklart. Han är höger om byggnaden. Fisken, höger om byggnaden. Han är nere. Åh, för fan vilken kung du är. Tur att fick honom. Ja, det var faktiskt honom. Alright. Var det du fiskar där va? Fisken är där framme nu. Men vi samverkar kan vi se. Men blå, om ni framrycker till fisken så han inte är själv. Jag skickar bort blå till dig, fisken. Taget. Oh, vem är det? Det är Scandi, va? Mycket möjligt. Ja, bra. Mina, eller? Dan är nere, Erik nere. Röd, känner av effekten av en mina bakom oss. Geist och pulsen kommer vara. Danne, Erik nere. Kan du kolla Erik? Ja, fuck, jag behöver hjälp. Geist, vad som ni kan. Tornikea och bandagera. Oh, Erik. Så att jag behöver hjälp, annars så täcker jag utåt så länge. Jag behöver hjälp, både med Erik och Danne. Yes, jag tar benen på Erik, tornikea. Tornikea och bandagera. Yes, box. Ja, oh, där försvann ljuset. Yes. Lättare. Jävlar vad mycket det är. Jag kör CPR sen, Lursen. Toppen, tack. Så, skit. Danne. Jag hjälper till, sätter tourniquet på ben. Nu kör jag tourniquet. Bra, lämna det ljusare i benet. Yes, jag kör CPR på Erik. Jag ska ge honom salin så att ni inte dör. Fortsätt bandagera sen. Tourniquet på andra ben. Okej, okay, det var tydligen inte, det var inte menering, det var Tango Lima som sköt på oss. Great. Oj. Varför då? Börja med ben. Jag vet inte, ja, inte så, låt benet som inte tonikerat vara, så ska han få salin den vägen. Vilket ben? Vem blir grot all rök här då? Det som inte tonikerat kan det, låt det vara, bandagera det bara. Är det någon som inte sjuk på det? Ja, jag har tagit. Den som inte sjuk på det, poffa. Ja, jag bara täcker utåt, men behöver det mig som kommer in strax, men då har vi ingen som täcker. Jag på mig själv. Ja, Erik Haken, bra. Jag kan hjälpa dig, jag får tonikera på din arm, Erik. Ja. Poffa, vad stack du? Ja, han blev runt längre. Man måste säga ingenting på någon och kasta ett röka bara. Vem är det här då? Kan du genom CPR? Det är Danne som lirar bakom. Okej. CPR på den, tack. Ja. Tack. Oh Jesus. Vi hade Hasse tidigare här. Någon som har koll på honom? Han är inte en del av planen. Jag kan springa runt och kolla lite. Ja, jättegärna. Hur nära var han då? Jag uppnår man grymt. Då ska jag ta och stitcha Erik också. Ja. Det här är... Skottet var nästan skillat från Tango alltså. Ändå så bra träff liksom. Ja, men jag misstänker att han sköt med 155 och det räcker. En halvträff. Jag måste logga om. Ja, det blir bättre. Fox Alfa 7 på dig på väg till Kammarbunken och Dilo. Ja. Hoffa behöver logga om. Hampus, bort till höger där, bunken. Behöver hjälp med 7 på där.
I just try looking around. Inte en aning. Jag tror inte de har någon tyvärr. Nej, nu är det jätteljust. Okej, 24 timmar. Kul att få tillbaka färgscenet också. Det är jättekonstigt, 24 timmar, det är lika ljust. Ja, det spolar vi från tiden. Eller snarare, det är ljust. Det är typ dag nu. Jaha. Eller prova det, ser jag av lagspikar så det sjunger. Ta och lämna ammon då. Ja, tack. Ja, kan jag har ju samma sak. Har du också M16, Erik? Ja, jag har ju det. Bara skicka i, lägg det i min rygga då. Kan de ligga på backen? Ja, det funkar också. Kan du lägga av det röret också och plocka ammon därifrån? Jag har ju sån här pissammo förresten. Ja, men jag kan hålla på din pissammo så får du tillbaka den sen. Jag plockar på mig allt jag ser så kan vi fördela det sen. Erik. Är det rätt? Nej. Problemet är att jag hade bara ett mag, så jag går till dig nu. Nice. Den får man ju ihåg 48 istället. Vi löser det. Erik och Geis då. Ut i lobbyn och tillbaka. Ja, yes. Vad så du behöver ramma, va? Nej, jag är ju spridans ny, vet du. Så är det ju. Nej, det var inget. Hur gör jag nu? Lotsen bit till röd. Du ska få en tryck. Så. Fisken, du behöver ramma, va? Ja, men jag ska nog göra samma sak också. Du ska det. Då tar jag din ammus också. Får jag bara packa oss nu? Jag ska säga, en sekund på träffa trean. Yes. Åh jävlar. Nu är de träffa trean, låda. Check. Jag har hittat läkaren och en viktigare på väg in. Pops kommer få order av fått order om att transportera den här läkaren till Älvsätan. Logga om nu då så... Vem har vi längst framme på högen? Jag fri från 100. Det var en RPG, jag såg alla. Ja, Geist är redo. Nej, vi ska röra oss ut härifrån. Vi tar oss till Elsätan. Jag ska bara se vad fan den är. Är mitt i.
Ta elställningar här i östlig riktning. Fox är på väg nu när de har kontakt i rygg. Österut. Bara stort skadeutfall, byggnad 20. Det stora där framför oss. Golf som har gått på gång. Blå tar elställningar utanför huset, nordöst, röd, vi täcker sydöst. Det är några hjälte framför där, Geist. Kolla, okay. Jag har rent ut för långt nu, guys. Bekämpad. Guys, Vasa. Upp taket, den stora byggnaden, aktiva sätter du längst upp. Döda den. Akta nu, det kommer en spräng. Du har stelat, du har stelat. Vågar du så gör det, jag vågar inte. Status blå, ni mår bra. Vilken sida är han på? Lära. Rakt ut vänster. Han tittar på oss just nu. Just nu tittar på oss, han vrider sig då och då. Lyft om man måste. Ja. För i helvete. Box för oss, box för oss. Ska vi bara springa ut? Fick ni den där uppe då? Ja, vi är klar. Sätt du nere. Right, vi avvecklar detta så lotsen, är du redo? Då avvecklar vi, tar kö på Fox, vi rör oss tillbaka. Fisken Erik är tillbaka och sitter med golf i doktors helikopter. Ja. Fortsätt, kom nu. Fortsätt då. Sätt upp i Hewin. Du, det är vi två sista kvar då. Jag vet inte. Jo, men det får det vara. Vi löper här, om vi kan. Kan du inte den? Nej, det kan jag fan inte. Kan du uppe? Han går uppe. Två platser där. Jag ser att alla lyser med kraven. Har vi några sjuka som bor? Ja, jag fick det också. Nu släppte läget lite och flyger söderut.
take me home signal. Ja. Ja, flyg mot fobben om vi inte har visual på mig. Vi är på bra kurs innan. Ja. De som faktiskt levde under 80-talet kan meddela att världen var inte svartvit. Är du säker på det? Helt säker. Men de kanske hade dratt svart av nylonstrumpor över ansiktet så det såg svart. Jag tror inte det. Dra inte in mitt pengar för det här. Om man sagt A får man säga B. Fisken. Okej, ja. Varför får jag färgstenet tillbaka när jag går in i videomeny? Specifika inställningar. Det blir dock svårt att spela open i escape-menyn. Så för att fylla på här i receptorerna. Ja, massvis. Och helt sinnes är det svårt. Alltså det går inte på fel sida. Utan det måste göras av för att skapa cells eller verkligen. Men det går i solen upp, kolla. Den lyser ju orange, det är fantastiskt. Suger i den, det vet jag. Wow. Ja men det är bara nylonstrump för filtret. Hjälper det väl då kanske? Ja, för det gör det. Ja, då får jag göra det när jag kommer fram. Ja, exakt. Vänta, vänta. Det räcker med att hoppa till lågt och just gå till in igen. Alla de som är insurgenter, kontakta någon innan ni gör detta. Någon som då är i närheten av brief och sevs så får vi teleportering till dit ni ska vara. Ser du Big? Jag ser att jag kan. Jag har inte plockat upp Intel i första tärfärg, det sitter då Intel, jag har läkaren i min helikopter. Kom. Favoritjänstfors. Vänta, klass. Alla alfasna får gärna vill landa i FOB, Rearm, Resupply, Golf. Hotel Alpha ser till att läkaren kommer till Sierra Lima. Foxtrot Alpha levererar Intel till Sierra Lima. Klassligt. Du hörde det, Fiske. Ja, du gör så. All right, fyll på material och sånt vi behöver. Ja, remember, the
Jag kräver guidning. Okej. Guidning tur. Skitsamma, bara satt i oss någonstans. Båda nära vänster sida. Thanks. Tackar. Vad har vi Sierra Leaf? Min helikopter har förändrat status varje. Det kan inte flyga en runda till. Nej. Det var en lastbil någonstans hoppas jag. Jo, jag har sett. Nu vill jag dra mig undan nu, men... Jag måste väl logga det sevs. Nu vill jag dra mig undan nu. Ja, men gör det. Snyggt jobbat. Ja, om ni tar en knuff. Jag kan kalibrera, det är du om. Ja, jag vill ju. Ja, det är den hela läkaren någonstans. Han är i Hewin för hoten av ansvaret. Jag tar mig in i området igen. Var hamnar han då? Från vill ett till samtliga minus i pilot. Vart tog han vägen? VL1 kommer reloada på grund av lag SL svaren. Flytta läkaren precis. Ingen aning. Han gick typ upp i rök. Ja, det var Houdini. Han var nu. Let's run back to brief. Han bara försvann eller? Ja, jag har hittat honom. Jag griper. Jaha, det var inte läkaren. Ja, men alltså han, jag hittar honom inte. Minns du ungefär hur han såg ut? Alltså. Vit rock, svart ögonbindel. Ja. Här då? Okej, okay, Abdullah. Vänta, vänta. Vit. Shit, hur såg han ut då? Han var Caucasian, var han. Vad kan det vara? Sådär. Nej. Hade jag vet inte. Sådär kanske. Hade han något på skallen? Nej. Alltså. Det får duga. Vänta, han ska ha blindstyre ska han ha. Blindfold black. Ta bort ryggsäcken. Behöver inte ha väst heller. Är han ens lik? Var han gammal? Han ska ha vit hy. Men det är svart och vitt, brorsan. Ja, men svart och vitt är det man ser. Sådär, nej, han är för ung. Sådär. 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 Jag ser ingen skillnad. Det händer inget. Ansiktsmålad. Nu då? Close. Sådär. Ja, det får duga. Är det nära nog, eller? Ja, close enough for government work. Det är 100% rätt kille.
exakt han vi hade med oss. Jävla bullshit. Ja, just det. Fisken hans jävla elverk. Det här är Kalles grej. Jag är städtant, jag som har sagt ha mindre färg av allt. Go big or go home, va? Han hittade honom. Han var där hela tiden. Ja, där är väl läkaren. Ja. Vi kommer att flyga in väster ifrån mot LZ Chemical. Det låter jättebra. Ja. Har inte Chemical slutat? Jo. Inofficiellt. Men varför ska vi flyga med honom då? Nej, det är bara LZ:an. Det står ju faktiskt att vi ska destroy chemicals, så att de är sura på. Jag hör vad som sägs, jag kommer behöva sparka en unge i sängbordet. Om det är någon som behöver sparka logga, hårt så somnar hon fort. Förbättra sina fäser, så gör det nu. Japp. Just det, fast skrattar den. Ja, det är det nog. Det är bättre FPS än reloggen. Ja. Danne, har du FPS? Nu har jag i alla fall 48. Jag skippade min tvåa. Ja, 40 just nu. Jag vet inte, det är problem med den. Jag kör vanlig bössa. Jag hade ju typ 15 innan. Mellan 10 och 15. Kan du börja tillbaka? Det funkar. Det funkar. Jo, men kör nu. Men tänk om man kommer in utan shorts. Fast faktiskt, fisken nu börjar den gå ner till 12. Nej. Det är faktiskt shorts och hyfsat. Vi kommer och flyga in till LZ Chemical väster om Novodmitrovsk. Vi kommer sen röra oss längs huvudvägen mot linjen 1, göra en observationshalt. Därefter trycka vidare mot linjen 2, även där göra observationshalt och sen in och ta upp runt omkring Destroy Chemicals för att skicka in en skyttegrupp och ta säkra själva byggnaden och därefter spränga. Vi kommer göra som så att varje skyttegrupp får med sig spräng för att jag ska kunna greppa vilken grupp som helst och in och aktera. Jag kommer att rita upp en blå. Vi alla ser huvudvägen. Vi behöver inte söka igenom alla hus, utan det är Destroy Chemicals, det byggnadskomplexet som är prio 1. Jag har satt upp linjen runt, men det är det compoundet, huset och byggnadskomplexet som är det viktiga att hålla runt. Vi har tillgång till Tango, har vi hammer i luften också här. Vi har ingen hammer, då har vi TL på tillgång. Understöd. Jag har den här.
vänster. Hotell höger. Golfsläpa. Vi eller kan gå till helikopter. Vänster. Eller höger. Så, hur kommer vi flyga in här? En vi kommer ha Yes, Golf, Little Bird, Foxtrot, Little Bird, Hotel, Huey. Ja. Fyll på med spräng och så rör vi sig till helikopter. Foxtrot. Kalle? Kom. Vi har två stycken som har reloggat, kan du få hit dem? Ja, absolut. Dog såg jag inte dock. Men... Kan du joina Filana grupp? Dog och Blum. Ingen är inne ännu. Tror jag att... Jag vill inte! Ja. Ja, det är kul. Ja, det är kul. Det är kul. Får jag vara kväll? Det är där man är. Sen kan den vara full. Ja, det är där man är. Och vem var inne? Nu finns det en riktning från oss i Huey. Alltså, det känns ju väldigt ansvarig. Vi kan ju vara lite... Ja, det är vi också. Vi ska ju gå ut och röra den här Huey. Hoppa på klocka 2, demokratiskt. När de bytte av helikopter. Golf Alfa, Golf Alfa. Får en affisera status på ögon. Affisera Lima, affisera Alfa-Tune och uppsutten klatslet. Affisera svar, kom. Från vi letade uppsutten så inlattar tills jag får besked om alla uppsutten. Var det naturligt? Jo. Nu har folk stått upp sig. Nu har han löpt sig kanske. Varför? Han lyfter rakt upp 200 meter.
får jag ta och hålla, jag har problem med sikten här. Dude, kan du ta led? Jag ser ingenting, det är bara dimma överallt. Ja, jag har sikt på dig. Då flyger vi till Allsätalets tank och sen följer vi orange linje in mot Allsätal Chemical. Då kommer vi att följa vägen mot där vi ska landa. Du får sakta in lite, jag har tappat dig. Okej, det hjälpte inte mig jättemycket, men... Orsan. Ser jag Lima, så här Lima. Lite speltekniskt stul för Huey, jag ska nödlanda och se om jag kan få till min view distance, för den är lite fuckad, så följer Huey på de andra sammanhang. Ska bara fixa om jag kan se något, grabbar, så flyger det. Lite samtliga Huey åter på väg mot Allsätalets tank och därefter till Allsätalet Chemical och klarsen. Ja, nu ser jag den. För Sierra, då skiftar vi R och E. Spräng får användas i bebyggelse. Spräng får användas i bebyggelse. Första svara slut, kom. Huey har visuellt på el. Jag är inte långt bakom. Yes, försök följa vägen så att ni får en bra approach utan en massa objekt i vägen om ni kan.
Rapportera när ni håller på att landa så jag vet. Kontakt LZ. Freaks, eller var ni rebeller? Jag cyklar alltså att man bara kom lite snabbt. Salima, Salima. Kontakterna, reguljära styrkor eller infekterade kom? Skjuter de mot er eller de slår på er kom? Vad är det för landning västerifrån? Sätta klassen. Oklart vad det är för något. Det låter som att de skjuter så konventionella styrkor. Avsättning. Ettan på marken. Välkomna kamrater. Vad är dina skor? Samma som i den lilla garaget med container och skit. Alltså de två centrala lamporna närmast. Lampan närmast oss. Den östra lampan till exempel. Wanna get infected? Spot what your mama said. Tråla på radion där, så att jag kan tänka dig. Let's follow... CP container va? Fortsatt västut. Kontakter inne på området. Jag kommer att slänga min rygga här. Mm. Och sen... Ja, jag måste relogga igen. Jag hatar detta. Så jävla värdelöst. Ja, vem blir man? Vänder på steken, springer österut, fiskar öst. Vi tar oss till andra sidan kompan, jag kommer med den alla. Danne vill ha TP. Här borta. Låt mig dunka in mina grejer, alltså det är värdegrunden alltså. Här Danne. Kom on. Ska jag fylla på den? Jag, här får jag bara slänger in grejen. Vem behöver jag? Alltså, eller nej, jag behöver inte. Har du massa såna här också? Nej, jag tog det till oss två. Ja, okay, ja. Ja men jag är fan. Skandi och...
kvar, jag har två mag till er. Okej, vi kommer gå syd om den här vägen. Vi kommer leda och Golf kommer vara i rygg på oss. Nu är både Fox och Golf framför oss. Vi kommer ta hus 1 och sen vet jag inte riktigt hur vi gör det. Jag antar att Fox behöver hjälp med första delen, centrala delen, staden väst om eller 01. Spräng är OK i och med att saker ska destrueras. Och vi har slutat borta vid 81, I guess. Kemikalien ska vi hitta. Oj, Danne, gummiband eller? Nej. Du är nöjd? Ja, jag är jättenöjd. Kör vi. Så syd. Varsa väg fortsätter öst. Hotell. Alla mina roller sätter. Jag har lite extra mag och sånt med mig från förra objektivet. Så fick jag lite extra nu när jag lockade in. Jag har massa extra mag för säkerhets skull. Varför hade du 203 kvar? Nej, jag skippade den för jag hade problem med det här jävla svartvita träffa grenar och skit på trädet som jag inte ser. Ja, nice. Då har jag alldeles för många 203, men... Okej. Okay. Jag skiter det. Jag tog en vanlig buss. Nej, jag kan ge det till någon annan grupp istället. Den är... 5 minuter. 5 minuter för vadå? Har gått. Ja, vadå? Färg. Skott vänster. Skott vänster. Borde vara Fox. Golf ska vi ha framför näsan någonstans. 100 meter. Vad tyst det är. Nu ja. Det var inte jag den här gången, kom ihåg det. Sikt på friendlies framåt. Slå följe på valpa. Jag provar att reloada, nu har jag ner på en. Ska vi runt eller följer vi bara på? Följer säkert igång, hakar, köar golf. Ah, där var vi hotell. Ja. Hej hej. Då köar ni inte på golf, för golf är till vänster. Detta är Serlim och Alfa och November. Jaha. Det skulle vi inte, de skulle kalla på oss. Ja, men då är vi här då. Ja, det finns ingen anledning att tuta iväg. Vi håller samma tempo. Vi tutar syd om då huvudvägen. Ja, nej det har det inte. Men han borde få en TPS. Nu vet du det. Tyfte är tydligen kemikalielagret är känt. Vi ska ta oss dit och bara igenom. Så vi behöver inte genomsöka om vi inte i så fall behöver slå in rund för att ta ett. Jag ser mig bakom basa. Basa har aldrig dött. Jag gjorde det. Vänster. Som cirkus på vänster. Ja. Ja. Ah, golf löser det. Höger också. Från Serlin, jag kommer lämna till någon 8. Skjuten är på opposition, Kopp. Sluk om. Jag får ta klass lite. Foxtrot Alfa, Foxtrot Alfa. Han är i strid, Kopp. Så kommer jag äta upp det där nu med att jag sa att det var tyst. Var befinner ni er någonstans? Kom. 100 meter norr om golf. Vi har dock gjort halten. Kom. Det är uppfattat. Tar du och röda ner till huvudvägen och röda längs huvudvägen tillsammans med... Vi skiftar vänster sida väg. Vi gör så. Kom. En slut. Kom. Samt en imam. Från Sierra Lima för kännedom. Alfa-pluton följer huvudvägen, passerar strax. Eller 01, klart ut. De är 100 meter om golf. Där de alltså på andra sidan om stad. Ja, då lever vi bra där istället.
Ja, ja, men jag bara tar för. Eller i alla fall jag. Mm, men jag var här. Jag har varit i... Jag tror jag dog där. Nej, jag var inte i den vagnen. Ja, precis. Det är amerikan. Nej, vi gick förbi LL01 nu, va? Detta borde vara hus 38-39 vänster om oss. Erik, tar du upp på höjden vänster och kikar över så vi inte får någon surprise där? Ja. Golf ska vara där om de inte har försvunnit. Ja, men jag litar inte på det. Nej, inte jag heller just nu faktiskt. Håller du krönet där uppe så skriker du till om det är något. Ja. Jag går med dig, Erik. Zombie till vänster. Golf har någonting. Zombie till vänster. Vi tar upp höjden. Som var höger från golf. Kort mot huvudet, kort mot huvudet. Never trust others. Vi kör uppe på höjden. Ja, höjd. Om du kör rakt fram. Jag tycker det lät som en morgon. Som du kör rakt fram. Nej, det där är nog Paulus, tror jag. Ja, jag som trodde det var en taliban som hade klämt pungen i en kamel. Kontakt vänster. Kontakt vänster. Medkämpa dig. Ytterligare, mellan tvären. Hon är inte i samma rum nu, va? Dog. Medkämpat. En till kommer mot oss. Han är död. En till där. Ja, Magga. Medkämpa några enstaka här framför oss. Eller skyttar heter det inte. Zombies. Är det reguljära styrkor överhuvudtaget här? Inte hit. Inte vad vi har märkt, nej. Jag har bara fått in på howlers, growlers och infekterade människor. Enligt mig här verkar de vara högst reguljära. Finns inga andra. Nej, det är inte det. Skörd, vi tajtar ihop nu. Det är väldigt tajt dimma. Tajtar ihop oss. Snart sticker det mörkt, den går med ficklampen igång. Det så gott. Ja. Är det för att man ska se att det är du? Ja. Vad så trycker du? Runner! Oj, vänster! Håll koll högerhållande, håll koll högerhållande. Tappar den, va? Nej, tar sig. Fördelställningar norr. Fan, vi behåller fan KSP i den höger här. Rakt fram. Vi håller eldställningar röd. Vänster. Blåkulsterna passerar förbi. KSP försöker att täcka rakt och höger oavsett. Passera förbi. Passera förbi. Jag har grymtanden innanför muren vänster. Yes. Passera förbi ni som är där bort. Passera förbi. Oj, ja. Ski, passera förbi med er grupp. Par. Ingen vet. Håll, vi fortsätter. Alla alfa från alfa ser alla skyttegrupper samling längs huvudvägen. Vi framrycker inom armslängds avstånd av varandra. Foxtrot svarar, slutkom. Vem är det som går point här? Foxtrot försöker navigera ner till er. Vi fortsätter här. Erik, skrik till om det kommer en rygg. Akta Fox. Golf skulle släpa på oss. Ja, Fox kan komma en rygg. Senast om att samlas på huvudvägen. Med röd slinger inte ifrån dem. Om vi har rebeller längs rygganter som är lite heta på grötan så låter vi dem göra det. Klassligt. Hör, lite så. Zombies vänster. Se då, se. Magga. Jag löser. Så kom. Vi kommer. Nu var det du som kallade det. Det där är Fox. Det där är Fox, fett långt bort. Är det Fox eller? Ja.
Vi har Fox vänster. Fox är jättelångt bort. Shit. Hörsel, bra Fox nu, 340. Från grupp av kontakt 10 grader. 10 grader ropen. Vi trycker, springer av kapp lite, Erik. Jag ser dem. Jag ska göra till fjärde personen. Vi ska pass på vänster nu, alltså. Också. Vänster. Jag förstår. Bakom oss, nej, det är friendly. Friendly bakom oss. Fan. Nervös, Ski. Alltså, ska vi ta oss förbi dem, alla? Fortsätt. Fortsätt. Golf, vi passerar. Ja. Hasse, det är väldigt dynamiskt just nu. Men den är det viktiga, tycker jag. Ja. Hasse, det är väldigt dynamiskt nu. Vi följer ingen ordning. Vi passerar varandra efterhand som vi tar kontakter. Akta vänster där. Vi är med. Muren. Vi är med. Ja, väldigt tjock timma nu. Vänt med bilen. Bakom pickupen. Ska du gå på andra sidan? Nej, jag är... Ja! Han är nere. Snyggt. Röd, vi tar upp i samma höjd som blå. Det blir bara mer och mer byggnader. Kortare sikta stålstånd. Snart kommer man jävla gränder. Det blir alltså bara lättare och lättare. Ja, eller så. Snart är vi omringade. Kan vi skjuta åt alla håll? Finns det ingen... Ja, vad sa du? Finns det ingen Sharknado-målet i parkeringen där i noll. Ja, det var bra. Nu kör vi tight off. Håll med. Våga och Kalle. Han ska dö först. Stranglers vänster. Kontakt vänster. Farligt att bara springa in ibland lite ibland. Vi klarar oss, eller? Kolla vägen så att ni inte... Andagga. Ja, men. Bra jobbat, Tutena. Snyggt. Tack så mycket. Och Ski. Varför Ski? Är han hotell, eller? Nej, han är precis bakom en golf. Jag tror längst bak, för då dör man antingen först eller sist. Det är samma sak om det är längst fram. Släpp den för er själva, ni går fall i mitten. Det vill man göra. Man vill bara bli dödad. Är man där jag är, så ser man någon annan där. Ja, men det vill man inte heller göra. Du är ju total panik som du ska dö. Tycker du är helt fel inställning? Höger! Fortsätt täcka framåt där, guys. Något jävligt aggressivt höger. Nej, de är nere i älven. Okej. Okay. Skicka en granat ner i älven. Jag gör det för fan. Kör! Bara heva den, bara heva den. Vi väntar in honom, eller? Nej, de kör med. Fan vad snyggt det är att titta bak dock. Man ska få shot sen. Bereda han ur vänster.
Zombies rakt fram. Kontakt, klockan 12. Vänster. Snyggt. Fortsätta. Lastbildningsvägen där. Oh, rubber band. Höger. Det är positivt. Ja. Positivt för ditt mag som kommer att tömmas och bli mycket lättare. Jag håller på att banta just nu. Kontakt höger. Hörsel upp som hon vänster, var vi fjolkar vänster. Håll här. Kommer in vänster. Tommy, stanna. Flera döda. Håll passera. Vi fortsätter hålla här. Håll rygg. Hur mår han bäst? Dog, röd har sprungit. Jag sköt honom. Komma in vänster. Komma in i rygg där. På golf. Det är från tak. Fortsätt trycka kontakt, klart slut. Hör vi fortsätta. Check your fucking crossfire. Då längre bak och sjukvården. Ett förslag är att han trycker ihop vägen istället. Det är mycket smartare. Sikta utåt. Det är igelkott som gäller. Ja, aqua biten, så jag tror vi skjuter honom. Ja, han säger att han är skadad. Han blir snart en zombie. Låt sen tar du hand om honom. Vi gör snabb halt här då. Snabb halt. Golf. Flytta upp Kalle. Vi måste stanna. Ni borde nu göra detsamma. Vi har en biten här. Slå kom. Sätta. Fan vad långt fram med en på andra sidan. Var det han som törnade? Ja, tonikerna. Gör det. Nej. Så det borde vi vara runt 68 här va? Det tror jag. Yes, då behöver vi. Vad gör som en sirenljud typ? Snas, vad är det? Ja. Sjukhus. Så alla vet så är vi runt 68. Vi har 400 meter kvar. Är det någon som har extra skor till skin? All right, vi fortsätter. Vi kör två crossbow och en burside tad. Front. Vi har golf framför oss också dock. Vi är kapp golf. Ja, till vänster. Kuta fram så det är jämlik. Gör gärna ni. Ja, vi kör. Vi kör ändå cirka 55% av min avgång. Fickan har bandat dig, Nomi. Vad sa du? Fickan har bandat dig. Vi fortsätter. Ja. Ser ingen förändring på mina ammo count här. Ja, det här är typ nu. Alla alfa fanatiserade. Vi har upptäckt en ny typ av zombie. Ett springande huvud. Det finns även små fiender. Klart slut. Små fiender finns också. Som är bara typ så här små huvuden. Så var beredda på typ kaniner som är döda. En. En sån som var på dig i skogen kanske. Mörna kaninen igen. Små kukhuven så. Så
zombie-kul. Tänk vad skönt, det är en liten skyttegrupp. Oh, så det. Någonting till vänster. Åh oh, fan. Pass på vänster. Röd. Alfred. Han springer. Skador här. Längst fram i hela vägen. Jag tar det här med fingret på högen. Kommer längst nu den framåt. Backen är. Jag slänger av en granat. Byter upp lite mot vägen. Håller om det kommer något. Kör. Kör det fast här. Så kan folk bakom skjuta. Jag måste tänka på mina knän. Vapenklicka. Jag är en som inte dör här. Vi fortsätter få B han på vänster sida. Okay. Han är uppe nu. Vi tajtar ihop med frontgrupperna i röd. Så är ni långt fram eller? Jag har två extra mag till min rygg. Nej, inte så värst. Right. Vi väntar där tills alla är kapp. Yes. Det känns som att det blir mycket färre på något sätt. Det är för att... Du packar om här. Jag har en full, två fulla och en halv full. Det är samtliga med nu, du är sist, Lotsen, eller? Ja. Har vi inga fler bakom oss nu? Nej. Taget. Erik Lotsen, ni har ansvar bakåt. Yes. Du är klar. Tack. Springer för att nå mig. Jag kan inte gå längst bak. Jag kommer inte att ha Damski. Blir en zombie. Så. Nu också. Fan alltså, du följer dina stunder perfekt. Ja. Det är typ en Vietnam-mod skulle det vara. Ja, är skadad tydligen. Kontakt vänster. Det tar vi sen. Mil, men det är något som blöder. Nej. Tror jag fick splitter från den här granaten. Vänster! Ingen syn. En nedkämpad. Står bakom den här med. Lotsen, fixar du det nu? We're about house 74. Det var en snabb. Vi kommer att komma upp till var vi är. Tack. Hus 74. Det borde vara en väg till höger snart. En asfaltsväg. Ja men alltså vad? Det var jag, förlåt. Den träffade fram busken. Gått för långt ski. Okay, next time you have time, you can take the. Jag passerar golf. Jävlar! Nej, jag fick en skjut i huvudet. Nomi! Ja, Backhammer Planet har vi på höger nu. Jag fixar Nomi. Jag är zombie, säger han.
Okej. Passagerare tar in mot hus 76, ta säkra. Plötsligt. Håll i ledningen så går det taket när vi rullar oss in hela hotell. Yes, vi tar upp lite av radikten. Vi säkrar in med allt. Vi håller utanför med oss. Det var zombies där borta, fiskarna. Passerar nu, ski. Kom, kom, kom. Spräng över muren, det är mitt tips. Gör det. Mm-hmm. Jag har inga fler spräng kvar. Jag kastar. Spräng ut, spräng ut. Spräng ut. Jag blev tyst. Vi kör samtliga vänster varvet här. Vi går. Brumanski. Hedrack. Nu kommer det komma saker springen, det känner jag. Så vill jag ha någon. Tackar för att jag fyra rakt fram. Jag vet, tur du sa det. Vad fan, kolla här då. Så tack, vad hoppas. Tjock jävla. Tackar. Gå och ställa in också, du kan ha... Fler fyra rakt fram. Pass på nu Dane så du inte går in i deras eld. No. Fler fyr på den höger sidan där. Jag kastar spräng runt hörnet där. Spräng ut runt hörnet. Ja, en till spräng. Ni kämpar in vänster. Jag får komma ifrån för att köra linje som vi gör nu. Mm. Scandi, skär du hörnet där? Japp. Taget. Fler fyr. Vänta där. Japp, två till. Kör. Det är klart. Snyggt. Inte hunga koll på var vi är nu, men... Det här är gångbron som förbinder 76 och 81. Så fortsatt klockan 12. Så 81 är här bredvid oss, yes. Österut. Inte längre. Jag dör här inne på högst. Har du där magget nu? Det är röd. Kommer ut på andra sidan här nu. Tajta ihop lite röd och blå. Kör still. Yes. Röd. Guys, ta dem närmare hit. Wow. Skandi dog. Det är Skandi, ja. Det var det. Det är Skandi. En stycke Skandi, han blev uppkäkad av zombie. Och tyvärr konverterades till den. Så att det håller ut. Vad heter det? Geist, flytta hit närmare. Det här är ingen riktig dörr. Återigen, vi tajta ihop flungan är. Räcker med att köra igång. Okej, nej, det är inget utsats. Har du någon mark? Ingången är vänster där. Nej, ingenting. Nej. Kolla mig, jag har nu. Han hade inte ta. Nej, ja, jag har kvar så det är dumt. Jag passar. Han käkade upp Scandi, fullständigt. Nej, jävlar alltså. Att han bait sönder honom. Han får inte lönt att gå in här, fisken, eller vad säger du? Jag hoppas vi passerar vänster då. Fisken, ska vi skita gå in, eller? Fisken. Men hade inte du trycka vidare ytterligare österut och säkra hus 80. Ta avsiktet. Vi fortsätter mer österut röd. Ta norra sidan av byggnaden. Ja, det är det. Men det som springer där framme. Ja, det är. Ja, vi följer på då Fox. Sätta ihop med Fox. Bakom. Ta upp södra sektorn hus 81. Rygg på dig, Kalle. Ja, vi kan passera. Vi passerar. Frälligt framåt, frälligt framåt. Hur har du slut sen? Har du något? Taget ditt säkert södra sektorn, plötsligt. Passera dig, Hampus. Fossa, slut sen. Har du något? Passera, Hampus. Ja, vi samlar ihop oss här nu, samtliga. Slut sen? Ja. Håll och tråd lite snabbt. Kontakt! Good.
kör, vi trycker in österut in på bland sesamma. Ja. Det rör sig. Fuck. Mår vi i alla fall? Ja, men vi var ju tvungna att hjälpa Fox. Vi hade med två man som kört på en av de där. Går ut vänster. En död här. Han måste åt oss här. En till där. Klockan 12. Fan vad lagt. Hoppa 6 var kvar. En kämpar. AK 2. Du får 2 av mig. Jag har 2 till dig. AK 3. Alltså 4 nu AK. Yes, tack. Jag har 2 till dig. Yes, mycket. Ja, det är lugnt. Ska vi köra eldställningen här på den här plattformen eller? Jag tycker vi tar större cisternen och så tar vi trappan upp där. Ja, verkligen. Större cistern. Här borta. Här. Ja, det är den här med trappan. Ja, du tänker ser så. Ser vi så långt då? Alla trappor va? Nej, här blir bra. Alla alfaffarna passera, då har vi apporterat spränghus 81 på gas. Vi ska röra oss, vi ska röra oss västerut mot LZ Dead. Vi ska röra oss tillbaka nu faktiskt. Jag ska röra oss. Vi rör oss ut till huvudvägen och därefter bäst. Alla alfa svarar, slutkom. Ja, vi så. Huvudvägen och sen västerut. Väg ut här på mig. Ja, nog. Yes, vi har. Här borta kan man. Västerut, sa vi. Så, rör vi oss. Polen. Jag tror det är de som har... Som, de, ja, de vill ha sprängverkan. Men ska vi jogga eller? Ja, vi gör det. Med tanke på det som hände skall det så vill inte jag vara varken först eller sist. Jävlar vad snabbt gick. Han var ju inte ens först, han var ju liksom mitt bland oss. Han var ju mitt bland oss. Men var det inte någon som käkade det? Jag trodde han blev förvandlad först. Ja, jag tror också han blev förvandlad. Det var någon, han hoppade upp på honom och sen så bara åkte huvudet. Jag kan säga, ja, jag kan säga att jag håller koll på Aqua och han har blivit biten. Det var en sån gammal, vad fan är den gamla skräcken? Brains. Aqua, kan inte du ta av dig din hjälm så vi kan garantera för ett clean shot i ditt huvud? Vi är framme i klykan LZD. Det är här vi ska vara. Friendlies kommer utifrån. Kom på en. Alfa ses, var kom. Det är två folksatt vad det är. De stor delar på oss som delar vägarna. Vi sitter upp i lagen i bilen och bryter den. Vi ska fortsätta västut. Vi var rakt håll upp 76. I vår framgångsväg där. Ute på huvudvägen, kom. Var jag? Jag ser i mest nu, kom. Det är uppfattat. Ja, men varför går vi inte västerut där? Åh jävlar, någonting händer bakom oss. Alla alfa till fot, skjuta. Hemska grejer händer i ryggen. Vi jagar med ett stort jävla monster. Klart slut. Samla ihop oss nu, Intel. Något jävligt stort bakom oss. Samlas var. Jag hörde det. Då bara trycker ihop oss så vi är mer på vägen att. Alltså vi har koll på varandra. Den var jagar Fox. Är det här eller? Det ska vara det här, ja. Alright, vi checkar nordväst. Vi checkar nordväst. Lastbil har gått till luften på plats. Vilket bra grej. Det uppfattas att Fox lastbil har gått i kras. Fox står tydligtvis nedkämpade. Slut. Kolla nu borta på en Geist backblast här. Fox står alfa, Fox står alfa. Och där kommer han. Rip. Sätt den här på genom fan.
Hur många i hotell lever? Säger jag, bara jag som lämnar alltså. Jag vet inte om någon lever där framme. Lurtsen lever, vet jag. Jag hade lyft. Han kastar skit på oss. Återladd, återladd. Fan, ser ni man? Status kom. Lyft, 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 lyft! Lyft, för fan! Jävlar! Tack! Jag har tagit röring med de som lever bäst i mitt kopp. Helvete! Kan du ta lite huvudvägen igen? Samma nivå som du lag in till nyss. Tänk på att han tycker om att kasta skit också, dude. Kasta skit? Ja, stenblock och jävelskap. Ja, jag sitter i helikoptern med havsknatten och dude. Det här är bara fyra pers kvar. Vi förlorar Fox nästan omedelbart. Ja, det var han som kastade. Stora jävla monster som kastar saker. Se friendlies. Han har kastat stenar och det är en hoppat omkring och dödat. Han är under oss! Han är precis under oss. Jättearg. Kan inte ni sitta upp på där Joel och åka hit och försöka skicka platt där? Han sänkte till 1500. Lyckte Lima. Från Sierra Lima, en helikopter på sig, RTB. Jag har ju en hur han tänkte oss på. Han måste slut. Kan du hålla här lite? Lite bra. Jag tror han är... Jag vet att om han är död. Han ser död ut. Han är död. Det är ett stort dödsfall. Nej, han lever. Han lever. Han lever. Han kastar på oss. Han missade med 5 meter. Kastar han? Ja, jajamän. Jag vet inte, vad kan vi göra härifrån egentligen? Jag behöver hitta någon så riktigt. Vad ska jag plocka upp? Men jag ser fan inga fler. Så han sänkte de sista.
såna. Jag cirklar över letar efter främlings med hanska. Och sen är vi i förbindelse mot Ted kanske. Nej, jag tror inte det är någon som lever där. Ska vi flyga tillbaka? Ja. Bäst att flyga tillbaka med kompanierna. Syn grabbar. Ja, det är fan läskigt. Nej, jag känner inte så mycket där. Är det någon som lever? Lyft! Ja, men du såg ju skiten på vänstersidan. Ja, men hade det skickat lyft, Hade det inte varit för vägräcket, hade det varit mos. Vi ska flyga till det här, så tar vi långt till väst. Ska vi inte vänta folk först? Nej, det är ännu kort, men det är det som är kylt. Så förtjänar de honom som är bra till folk när man hjälper sig med den här kylen. Ja, vi får ha det så som vi har riktigt flyttat in. Nej, allt tog det inte ens. Det är så sjukt spärsta. Från Sierra Lima och samlar alla på mig hela platsen. Tack för att du kom.
man flyttar på sig. Tut, tut. Fisken. Jag älskar att det finns vatten där hans... Jag simmar in. Du skinnade ju uppe på som är gult, eller där. Det ser man står så i helikopterbladet. Det är en viss kopp. Hoppa på honom.